Tjena, it's Sweep, jag är tillbaka till video och idag så kör vi en chill månads commentary. Jag tänkte snacka lite om vad som händer i veckan. Jag är helt enkelt back on track, äntligen. Back on track med lite Black Ops 3 till exempel, just nu i bakgrunden här, spelar på Nuketown. Kommer inte ihåg exakt vad jag går för stats, men jag köttar på rätt bra. Det går lite sådär halvdåligt i slutet, eller säger i början. Och går bättre och bättre in, mer och mer i matchen. Jag byter vapen till slut och får det att funka väldigt bra. Det är lite tight, men vi vinner faktiskt ändå. Jag kör en sån här Chaos Moshpit här. Och väldigt kul att spela Black Ops 3 igen. Alltså jag är verkligen back on track och jag lirar mycket COD nu faktiskt. Jag är helt back på det och allting typ. Jag försöker spela så mycket som möjligt just nu på lite allt möjligt. Men mest Black Ops 3 då det jag tycker det är väldigt kul igen. Och jag har fått tillbaka glöden för det och hur roligt egentligen COD kan vara liksom. Och det är egentligen främst för att spela Chaos Moshpit. Alltså det är nog den bästa game-moden tror jag hittills. Som jag alltså, bara kan inte sluta spela. Utan jag sitter och lirar den och då är det liksom chaos totalt ibland. Och det är lite det här jag gillar med COD. Och kunna springa ut och kötta. Och det är kaos liksom. Det är det som är kul. Men det som hänt den här veckan i alla fall. Kommer egentligen vara. Ja det var inte så mycket. Alltså det var egentligen olika videos varje gång var det. Det är väldigt bra. För jag vill få upp den här variationen på min kanal igen. Som det alltid har varit liksom. Och det kommer komma, jag har fått lite kommentarer om det och det kommer absolut komma tillbaka, det är inget så. Jag kommer försöka göra mer live-commentaries och allt det där och nu är jag verkligen back on track och jag är helt laddad med ny energi för att göra videos. Just live-commentaries då jag tycker Black Ops 3 är så kul igen. Och massa andra spel och så, Battlefield är väl tänkt att göra lite live-coms på också. Så fort jag kan och liksom så. Jag kommer få ett väldigt bra schema nu och slutar senare. Eller jag slutar inte lika sent egentligen, jag slutar typ sent en dag riktigt sent, men i alla fall, annars så har jag, ja, i princip jag börjar väldigt sent på dagarna så jag kommer kunna göra en hel del på morgonarna och på veckorna så man hinner spela in lite mer också. Just nu tar gymnasiet en hel del tid, men i alla fall det som var denna veckan var Wolfenstein på måndag istället för sin månadskommentary, sen var det en video på onsdag. Vad behöver förbättras i MotoGP 15, jag tänkte jag skulle ta upp, det är egentligen typ den sista MotoGP-videon jag gör för jag... Har inget mer att göra, jag tänker på MotoGP så. Och det är inte jätteomtyckt så att jag tänker att jag la ut en sån här video vad som behöver förbättras. Sen så får jag helt enkelt vara bra med det. Det kommer komma en Black Ops 3 review om ett tag, vi får se när den blir. Jag vill försöka få ut lite mer livecoms istället nu och lite annat sånt så att det rullar på. Men lite nytt och inte bara köra samma saker och bara massa kommentarer. Utan jag vill få ut lite mer action på kanalen och verkligen leva upp det här igen min kanal. Och komma tillbaka till mina rötter. Jag är ju liksom en kommentator som gör väldigt mycket live-commentaries på min YouTube. Och alltid varit lite... Alltså, känd säger jag inte att jag är. Men jag säger att folk känner mig liksom som sweeper-spelare. Det är han som gör live-commentaries. Jag tror det är mycket så. Det är ganska mycket ihopkopplat med det. Just med live-commentaries med mig. Jag har alltid gjort mycket live-commentaries. Så det kommer vi komma tillbaka till nu. Och kommer bli skitkul. Och det är jättekul att se att ni vill se lite mer blandat också. Förr gjorde jag mycket COD, men nu är det lite ändring på min kanal just med att jag kör lite Let's Plays, plus jag kör livecoms och kör lite reviews. Jag kör väldigt mycket olika saker. Nu gäller det bara att kunna mixa det så att det blir bra, så att det inte blir för mycket av en sak varje vecka liksom. Sen så la jag ut två videos, Minecraft och Star Wars ihop, samma dag, alltså på lördagen. Minecraft la ut på kvällen, det blir en speedup på lite husfix. Jag gör lite speedups bara för att jag tycker det är kul att göra lite emellanåt också. Och sen så tycker jag att vissa grejer kan jag inte liksom göra någon större video på utan för nu kommer jag börja på större projekt i Minecraft så det var därför jag körde en speedup nu. För att bara göra det sista och visa när jag byggde klart det lite och det liksom sista resultatet på det. Och nu kommer vi börja bygga lite fler större grejer igen så nu kan man göra lite mer riktiga Minecraft-videor som man säger så. Star Wars var egentligen bara det jag visade min klass i Star Wars, det var inget speciellt. Så det var det som var den veckan, eller förra veckan. Denna veckan har jag tänkt att lägga ut livecoms. Vi får se. Det blir en Black Ops 3, det tror jag det blir. Absolut. Och lira med lite mer Black Ops 3 där. Det blir kul att göra lite livecoms på det. Och samt någonting annat. Vi får se vad det blir. Det kan bli datorvideo. Det kan bli lite vad som. Men jag tror det siktar mot mest livecoms just nu. Och göra bara för att det är väldigt kul och jag känner att jag behöver komma tillbaka i det och jag känner att jag behöver komma tillbaka i flowet och nu har jag väldigt kul just med Black Ops 3 igen. Och det har varit lite svårt att göra livecoms på grund av att jag inte har haft något spel att kunna göra någon vidare livecoms på. Det är därför det kanske har märkt att det har varit lite torka på många ändar. Alltså det har inte varit så mycket blandat som det var kanske förr. Men nu är det liksom, det börjar komma nya spel snart och det kommer komma mycket nya grejer. Wolfenstein är egentligen snart slut och... På den serien, jag har ju kört den ganska så här lite lugnt. Tekniksnack kommer när det kommer, som sagt det är ingen så här
prioserie. Men alltså, Kilmans kommentarer om Minecraft kommer ju alltid komma i veckan. Sen så kommer det alltid bli två andra videos. Och just nu är det inget Wolfenstein som kommer ut denna veckan. Kanske kommer ut nästa vecka eller nästnästa. Sen så kommer ju Tom Clancy The Division. Då kommer jag köra en Let's Play på det. Livecast kommer vara på Black Ops. Lite Battlefield troligtvis. Om jag hittar en bra server att göra livecast på. Det är väldigt tråkigt att göra livecast på Battlefield. För att matchen är oftast väldigt långa. Och då är de uppe mot 40 minuter alltså. Och då, det är inte så lätt att göra livecast alltså, som det är 40 minuter som är underhållande. Det är därför jag kommer hålla mig till att göra lite på COD just nu till att börja med. Och sen lite andra spel. Jag funderar på att testa lite Titanfall igen. Kanske kan göra en liten livecast på det. Det kommer vara lite sånt framöver. Och jag är verkligen back on track. Laddad med nya idéer. Och det är mycket i görningarna just nu. Så att det kommer komma en videos. Det kommer absolut göra. Ingen idétorka nu, utan det kommer komma nu när jag har fått tillbaka suger för Black Ops. Så det som gjorde att jag tappade egentligen var att jag inte hade någon heller att lira med jättemycket. Nu har jag några som har skaffat det och vi har en hel del kul ihop när vi lirar. Kommer nog säkert komma någon inspelning från matchen när vi spelar då. Sen så var det också det. Jag spelade rätt mycket Black Ops i början och sen så det har kommit lite hackers. Det har varit lite skräp emellan, men nu är det i ordning på det. Det verkar i alla fall någorlunda igen just med servrar och lite sådana saker och uttaget. Ja, jag känner att det var bra att ha ett litet break från COD igen. Alltså det blir lite så när det väl kommer ut och hypar man extremt och man kör det bara tills man tröttnar på det och sen så är man borta lite och sen är man tillbaka på det igen. Men i alla fall, nya livecoms på G. Det är mycket grej på G som jag har just livecoms och komma tillbaka till mina rötter liksom med grejerna. Livecoms, Let's Plays är på G såklart. Det är ju Tom Clancy The Division som står här näst i min Let's Play. Och jag har lite spel, jag kommer köra lite gamla spel som jag kommer köra livecoms på också och få upp lite igen. Jag funderar på att testa lite äldre kod och köra lite livecoms på också. Sen lite Battlefield om det går. Något fragtars kanske jag kan ordna på något spel. Kanske inte just CSGO för det lirar inte jättemycket just nu. Men det blandar lite som sagt och det kommer komma med blandat som ni hör och det tror jag kommer bli riktigt bra. Så att jag hoppas ni tyckte om denna videon och ja, följ med på mina sociala medier. Och det kommer mycket blandat snart. Jag är verkligen back on track nu med fulla nya idéer. Och nu är skolan igång igen. Så att nu är det liksom back on track till schemat och allting. Allt kommer vara som vanligt igen nu. Och ändras det video så kommer det stå på min Facebook eller Twitter. Som heter Sweeper Spelar då. Bara följa mig där. Jag går in och gillar min Facebook-sida och följer mig på Twitter där. Sen så har jag ju min Steam-grupp som ni kan joina också. Om ni vill skriva till mig via Steam eller någonting. Just i chattrummet eller någonting. Sen kan jag även adda min Skype. Så kommer jag länkar även i min egna profil där. Min senaste video alltid. Så det kommer alltid stå en ny video där. Så fort den är ute. Så det är bara att hålla koll där. Annars så får ni hålla koll här på kanalen helt enkelt. Så hoppas jag att ni tycker om denna videon. Tyckte om denna. Och vi syns nästa video. Ha en trevlig dag. Bye bye.